Är någon form av vaktmästeri här idag eller? Ja. Konstruktioner. Vi vill inte ha tränarna springande in hos oss. Vad gör du nu då? Vi ska sätta de här deras korgar här. Så vi slipper ha dem springande in hos oss. Vi litar inte på dem. Vem är bäst? Vem är mest teknisk av dig och Victor? Oj, oj, oj. Det måste ju vara jag. Det är fel svar. Fel svar, ja. Du, det är inte många matcher kvar nu. 4 kvar. Ja. Ska de vara upp till Östersund? Nej. Nej? Nej. Varför inte då? Nej, ja, Victor åker. Han är starkare. Han orkar bära hem 3 poäng. Då orkar inte jag just nu. Jag blir gammal och klen. Det här tycker jag om. Det här är min arbetsställning. Den här mår jag bäst i. Ja. Fan vad strumpig jag har. Vet du vad? Jag brukar känna sig... Jag har fått en stor korg, Erik. Ser du? Ja, de höll på med det här i förmiddag. Kolla henne. Dubbel. Vilken ordning och reda. Är det något du har efterfrågat eller? Nej, det är nog... Alltså jag ibland har svårt att se mina styrkor och mina svagheter. Och nu har vi stålet speglat lite grann och tyckt att jag behöver mer utrymme. Ja. De är lite initiativrika. Ja, visst. Alltså. De är jävligt drivna. Alltså. Han skulle behöva väldigt mycket utrymme. För han har ganska mycket. De är imponerade. Full korg. Full korg. Men jag vet inte vad. Så han kläder på sig så jag vet inte riktigt vad han har. Det är läget. Det är bra. Ja. Ja. Hur har gångna veckan varit? Bra. Vi har kört på ganska tufft. Så nej, men det känns som vi har kommit in och släppt fotbollen lite och så får man ta ny kraft. Så det känns bra. Mm. Och ledig helg också? Mm. Var man hemma i Ulvåker då eller vad gör man? Nej, de har jag träffat nog nu. nej, men jag var i... Fan, gjorde jag? Jag var i Stockholm. Med Pärlan och... Ah. Ja. Vilka mer då? Var det fler gamla? Alvebäck var med och sen hade jag 2 polare för Skövde också. Ja. Hur mådde Pärlan då? Han var fint. Ja, han är god och glad. Var är han nu? Han är i Kongsvinger i andra ligan i Norge. Okay. Men han är ju dratt korsbandet. Så han är nu inne på juli eller juni var det. 3/4 i månaden nu skadad. Okay. Så att han krigar på. Mm. Östersund. Tufft motstånd förstås. Mm. Nej, det är ju alla vet ju att det är ett bra lag. Men vi har också bra form. Så att det är bara att vi kommer upp i nivå så har vi bra chans att få bra resultat. Vem ska spela fullback? Lojer. Jag kan inte ta på mig det. Det är bokresensent numera också. Ja, någon var ju tvungen att... Och stötta Pelle också. Men det var riktigt så grej. Ja, helvete. Det var... men var det en bokrecension överhuvudtaget? Eller? Nej, men jag vet inte. Hon var jättehård. Det känns som de inte är bästa kompisar sedan tidigare heller. Jag vet inte. Nej, men de frågar jag... Man ska väl tacka ja till grejer, tycker jag. Det är kul att testa på nytt. Vad tyckte du? Vad skulle du våga säga? Jag har inte hört läst det. Nej, du läste bara den innan. Ja. Ja, så säger man när man inte tycker att det var bra. Men jag förstår. Då är det klart förra veckan att du flyttar hemåt. Yes. Du, känns det? Ska det bli skönt att komma hem eller? Ja, lite så. Det har varit bra för det mesta här. Men det blir skönt att komma hem. Både för mig och familjen och så. Det var det bästa för alla, tror jag. Känns det som att det är dags att liksom runda av karriären på Island eller? Finns det tankar om att du kommer ut igen? Nej, inte just nu i alla fall. Vi ska fokusera på att göra det bra hemma och sen får vi se vad händer sen. Men så är det. Vart kommer ni ihop? Reykjavik eller Hafnarfjörður blir det. Ja. Du, oerhörda framgångar igen på VM för Island. Hur firar man där som Lloyd Andersson? Det har inte varit så mycket, men man liksom, man följer alltid hemma liksom, nyheter och allt så. Man känner ju flesta av gubbarna så. Men det är rätt sjukt egentligen. Så, men man är jävligt stolt bara. Jag vet, det gick igång, jag kände det. Fick en sån här pirr i hela kroppen. Vet du den här rysningen? Nej, ta inte med sig den här grejen. Jag gör det. Alltså när du säger att jag inte ska ta med, då vet att jag tar med. Det är naturligt också. Hej bror. Lorenzo, hur mår vi? Ja, men det är bra. Vi fick ju på lördag match. Kolla. Jo, det var. Vad har du gjort på ledigheten? Det var ju på ledigheten. Ja, kul att brorsan tog med mig den där kvällen. Ja, du fick inte följa. Nej, jo, jag var ju där. Men han säger inget. Var det någon mer i laget? Han bara... Jobba utfrysning.
Nej, men jag spelade golf med några kompisar först. Jag hade jättetrevligt. Och sen åkte vi och så träffade jag Micke och Mårten. Ja, men jag är ju så nervös. Var, så det var trevligt. Jag tyckte det var så jävla roligt. Det var stor och grej. Jag fick ju skit för jag ser positivt på en fortsättning. Man putsar som fast. Jag sprutade tre gånger. Ja, absolut. Jo, men det är ju ett val som jag och familjen har gjort. Så att, det är inga problem. Jag tycker det är jättebra. Inga tankar på att få ifrån. Nej, det blir lite för bökigt tror jag. Med skola och dagis. Och, ja. Så här, lite kortare kontrakt också. Då blir det lite mer meck. Då är det bättre att jag sitter och kör. Så kan man sova över ibland. Liksom. Ja, men det finns en dialog med Magnus eller? Ja, absolut. Absolut. Så det känns bra. Hoppas att det kan lösa sig snart. Det är alltså min anfallare, han som jag har då. Om han flyttar långsamt, alltså om jag flyttar över snabbt så är det ju enkelt för honom att liksom löpa in bakom på server. Men jag tror att då får du bara prioritera och tänka, okej, jag kan flytta lite grann, jag får inte flytta över för långt. Ja. Så vi måste titta lite grann, okej, vart är Brenna? Om ytan blir för lång mellan er två, ja, så blir det där. Då får vi kanske, okej, då får vi kanske lämna den lite grann där. Vad blir några grabbar? Det blir kul att spela med. Jag kan tänka mig att du har sett en hel del matcher med Östersund i år. Ja, faktiskt. Ja. Ja, ja. Vad tycker du har kännetecknat i ett framgång? Ett bra lag, alltså de har många bra spelare. De har roterat en del, men de klarar av det ändå. Sen ska vi inte, de har gjort det bra i Europa. Vi vet att de är bra på att hålla bollen. Men de har blivit lite direkta också, så det är, de spelar lite olika formationer och olika system. Så det kan bli svårt att veta exakt hur de ska spela. Men det känns som att vi har god koll. Har det varit mycket fokus rent taktiskt inför den här matchen? Eller har det varit... Nej, det är som inför någon, alltså varje match. Som vi går igenom lite taktiska bitar som vi ska tänka på och träna på. Och få in liksom en känsla inför matchen hur det kan tänka sig ut. Men det är som en vanlig match liksom. Lite annorlunda formation sist. Vi fick spela i en lite ny konstellation. Mycket ny. Berätta. Ja, vi har spelat lite, vad ska man säga... 3-5-2 med lite fembackslinje. Det var lite till höger. Nytt. Lite grejer att tänka på, speciellt defensivt. Som jag kanske inte är van vid. Som hålla linjen med backlinjen. Men sen så handlar det om att träna på det så att man blir mer och mer bekväm. Och sen offensivt handlar det om att hitta en bra rytm. Liksom, att komma in i rätt tillfälle och fylla på i rätt tillfälle. Men mycket nytt. Men det... Tror du att vi kommer att få se mer av det här? Är det här något som man plockar fram i vissa typer av matcher? Det vet jag inte. Det är bara Axel om jag säger. Men nu har vi testat på det här. Vi får se hur det går. Vi får se om det blir så imorgon också. Eller om det blir det gamla. Läget är laget. Tycker du att veckan har varit? Det har varit bra. Mycket bra träning faktiskt. Vi hade ju ett break där, landslagsuppehåll. Som jag tror behövdes. Ibland behöver man vila. Men jag har haft bra träning inför den här matchen. Det känns som att det är ett tag sedan vi spelar fotboll. Så det är många som är sugna på spela och förhoppningsvis ta 3 poäng i Östersund. En buss upp och sen ett 20-tal från Stockholm. Det blir ett gäng örebroare. Det blir det. Tappra riddare som har. Ja, men så ska det vara. Det ska vara. Tappra, det är de vi gillar. Det är de, man brukar säga, de är de riktiga supportrarna. Som kommer land och rike. Så nej, men det ska bli kul. Han är han dit. Ta med honom. Förstår du, nu vet du så blir du med. Nu du, om du pressar han spelar på utsidan. Och så det går det inte så. Men låt han att du nästan ska låta honom förbi med lite. Så att jag kan jaga honom. Tryck ut honom bara. Lyckas de vända på spelet, bromsa, så vi kommer bromsa ner dem där, vi kommer hem, då håller de där. Hur många semester har du varit på i år? Ett par. Hur är skadeläget? Det ser bra ut. Alla är tillgängliga. Det är väl Almanbäck som har lite bekymmer, men han ser ut att vara fick på fight, eller? Ja. Nej, det ska inte vara några konstigheter. Lite småkänningar, men det är inget större. Nej, då var det bra tycker jag. Bra fart på träningarna, så vi är redo för oss och känner. Nej, det blir flyg upp i alla fall och sen åker vi hem direkt efter matchen. Hur har det varit på landslaget? Kul. Skönt att gå vidare till Litron. Lite för lite speltid enligt mig. Ja. Hur många matcher var det? Tre. Tre? Startade en eller? Ja, en. Mot Moldavien. Ja. Så jag hade väl kanske velat spela en till i alla fall. Ja. Vad fick du för motivering till det här då? Jag fick ingen riktig motivering. Men det är kanske tuff konkurrens där. Ja, det är bra spelare. Ja. Vilka har du tampat med? Det är en kille från Chelsea, en från Nottingham och så en i Malmö. Ja, du är ungen, man. Du laddar om Östersund. Ja.
Laddad? Ja, sjukt laddad. Men å andra sidan, nu när jag var borta och inte spelade så mycket så kommer jag tillbaka till fresh. Ja. Så det är bra. If your rice finish, go Ika, buy rice, go cook, go chop. If anybody will understand that, make you understand. I know some people they watch, they don't understand. Yeah, yeah, I can do that. Remind you. Wait, you speak English, I speak broken English. Okay. So we do that or what? Blir det mål på lördag? You gonna score on Saturday? Yes, I will score Saturday. Prata svenska, Kennedy. No, I speak pretty English. Prata svenska! Du är Sverige. I speak pretty English, one language. Vad är du, Nordin, vad är du håller in när du gör den där grejen? Vilken? Du drar mig så här höger vänster. Ja. Nej, den på oss. Kolla. Den. Alltså, jag lämnar in en att fråga att lämna. Jag har gjort den här grejen, vad fan. Att lämna sen. Sen vad heter de? Real Madrid vill ha mig. Och sista skulle de bluffar mig. Och Tottenham vill inte ha mig. Så LA Galaxy signar mig. Jag går tillbaka, skjuter. Ja, men det är ni steg ner. Ja, det har gått ner för att jag fastnade. Ingen vill ha mig. Det är häftigt. Han är anfallare. Du kan välja vilken position du vill. Du utvecklar honom. Alltså om han kommer att löpa. Yes. Så då kan det enklare att hålla honom utåt kanske. Jag är inte förvånad, hårt jobb lönar sig. Eller vad sa du till pressen? Ja, det var lite krympt. Det lät lite kaxigt. Ja, men det var lite vinklat skulle jag säga. Ja, fan. Såg du vem som eller? Ja, men det är, han jobbar hårt. Har ni honom eller? Nej, det är lugnt. Brorsan sa ju någonting om att det är inte tufft för honom att det är med landslaget som ska lösa på. Liksom. Hårt jobb lönar sig. Där är han har rätt. Han måste tro på sig själv. Gillar vi? Jag sa det på ett ödmjukt sätt. Ja, jag vet. Kolla, varenda gång. Vad gör du? Jag brukar, det där är klassspel. Bro, ge mig dina vita, vi kör du med den gula. Kolla nu, jag kommer vinna 100%. Han tog du vet All-Star, han gav mig skitlöp. Vad till helvete, du är inte All-Star. Med alla All-Star. Nu vi har bytt nu. 100% det kommer vara jämnt. Bror, jag måste kolla de här. Ja. Jag vinner den här grejen direkt. Han vinner bollen direkt. Ja. Ja, kolla direkt. Bam! Hur är skillnaden? Åh, fan vad snabbt. Tar den då? Vad håller du in för knappt nu? Ingen bror! Han har börjat passa bollen med skridskorna också! Ja. Jag ger ju dig bollen varenda... Bollen? 1-0 bara, yes. Kom. Jävla import. Kolla! Är inte det straff? Du har inte talang i spelet. Håll käften, jag vann ju mot dig. Det blev ju lika. När? Den där gången. När? Och då när? Vann ju inte. Du fick 3-0 på första, det gills ju. Ja, jag vann ju. Pappa för tredje gången. Ja. Hur var det? Ja, det är häftigt såklart. Det är väl, det är det största man kan uppleva. Så att få göra det 3 gånger är häftigt. Mm. Och nu blev det en son för första gången. Det stämmer. Har du bestämt dig för namn nu eller? Det är inte bara jag som ska bestämma. Han var dålig. Jag omformulerar innan. Vi har några arbetsnamn som vi jobbar med. Om någon dag så ska vi bestämma oss. Ja. Får du lämna familjen för Jämtland eller? Stämmer. Mm. Det är så. Det är så det här jobbet fungerar. Man är hemma en del och man är borta en del. Nu blev det bra timing att planera födsel egentligen den här helgen. Men det blev lite tidigare än vad som var beräknat. Så att, det funkar bra. En motståndare som du hyser stor respekt för kan jag tänka mig efter deras framgångsrika år? Ja, alltså, man har respekt för alla motståndare. Det som jag kan tycka lite extra med Östersund är att det är häftigt att se vilken resa som de har gjort. Senast jag var uppe i Östersund som huvudtränare var med BK Fårö i Division 1 och det är inte så länge sedan. Det är 5-6-7 år sedan. Och då var de nykomlingar i Division 1. Så det är väl det som jag kan hysa respekt för, att de över tid har haft ett väldigt, väldigt bra arbetssätt. Sen så har de haft en säsong som har varit bra, men vi är, om man kollar på tabellen så är vi bara 4 poäng efter dem. Så att vi åker upp till Jämtland för att vinna. Mm.
Vi har pratat om att ni skulle göra en målsättning med de var fyra eller fem sista matcherna. Vad landade ni där? Nej, men vi har ju en övergripande målsättning som vi har haft hela året, att det är topp 6. Och vi vet att om vi ska komma topp 6 så behöver vi vinna upp i Östersund. Så att det är det som är vårt fokus. Åka upp till Östersund och vinna, då har vi topp 6 inom räckhåll. Är det så att vi inte skulle vinna i Östersund så har vi en andra målsättning, om man säger, när det handlar om resultat. Den får vi återkomma till. Men framförallt det som är viktigt med målsättningen är ju vad vi ska göra för att uppnå den, med processmål och vad som blir viktigt i våra beteenden. Och där har vi stämt av och kontrollerat och liksom, kanske förtydligat en del saker. Mm. Taktiskt så skedde det lite sist. Vi pratade lite med Mike om hans roll. Är det något du tar fram i vissa matcher eller kommer vi se en förändring över tid spelmässigt, tror du? Jag brukar säga att vi ska alltid hitta bästa chansen att vinna matchen, och då är det utifrån spelare, utifrån vilken uppställning vi har. Sen så anpassar vi oss inte helt efter motståndaren, men det är någonting som vi måste ha med i våra beräkningar. Så att, det gäller att hitta en balans med hur mycket man kan förändra för att få effekt och vilka delar som blir viktiga för att förändra för att få effekt. Men i grunden så handlar det om vårt spel, hur vi spelar anfallsspel, försvarsspel och omställningar. Sen så exakt hur positionerna ser ut på planen, det tror jag att vi ska bli mer och mer flexibla. Mm. Skadefri trupp, åker ni med 18 man eller? Det vet du inte än kanske? Nej, men vi kommer åka med 18 man. Mm. Och sen så får vi se efter träningen imorgon vilka 18 det blir. Mm. De har Atletico på torsdag, va? Mm. Eller vilka matcher? Ja, Bilbao. Atletico Bilbao. Atletico Bilbao hemma. Kanske lite rotation då, eller vad förväntar du dig för typ av Östersund i matchen? Man kan säga att Östersund egentligen under en ganska lång period har som metod att rotera en hel del med laget. Både vilka som spelar och vilka utgångspositioner de har. Och det har inte blivit mindre nu när de hamnar i ett läge där de spelar i Euroleague. Så att, svårläst startelva. Men som sagt, fokus ligger på oss. Lycka till. Tack.